Jalla Kina, Kina är största staden Peking, men Shanghai är den största staden i Kina. Presidenten heter Hu Jintao. 1949 blev det krig i Kina och bara för det är det nationaldag 1 oktober. Kinas folkmängd är över 1,3 miljarder och det är världens största folkmängd. I Kina bor närmare 1 av 5 av jordens totala befolkning. Men omkring 1990 var det medelinkomst i städerna fortfarande dubbelt så hög som på landet. Sedan 1980 och framför allt sedan början av 1990-talet har Kinas ekonomi växt kraftigt efter att det har varit en obetydlig del i världens ekonomi. Det var främst städerna vid kusten som Shanghai, Peking och Guangzhou som fick uppleva bomben. Antalet medelklass kineser ökade som aldrig förr, samtidigt som bönderna i inlandet förblivit relativt fattiga. Kinas grannar är Ryssland, Mongoliet, Kazakstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Afghanistan, Indien och Nepal. Kejsardömet avsköttes i februari år 1912 och Kuomintang-partiet segrade i det första valet. I Kina är ett mycket stort land. Landet är nästan lika stort som Europa. På grund av storleken har landet därför många olika naturtyper. I sydöst ligger Sydkinesiska havet, i öster ligger Östkinesiska havet, båda delar av Stilla havet. De två största floderna i Kina är Hejiankulafloden och Xiangyang, Långa floden. Kinesisk religion kan vara samlingsstämd för alla religioner som utövats eller utövas i Kina, men de brukar vara buddhister.